Ska vi se här, hörs det? Ja, det gör det. Jag hoppas det smakar med lite fika innan. Och som sagt, nu rundar vi av här nu med den sista programpunkten. Och det är helt enkelt, vart är börsen på väg? Med tradingcoach Anders Haglund. Och som sagt, det har hänt ganska mycket sedan Anders Haglund var här 24 juni. Det såg väldigt positivt ut då. Och då början på augusti så följer börsen totalt. Och nu är den tillbaka igen, inte minst S&P 500. Så att det ska bli intressant att lyssna på Anders här nu. Och som sagt, det är en hel del frågetecken. Som sagt, Anders, varmt välkommen. Ja, tack så mycket. Tack Ulf, tack alla. Kul att vara här. Då börjar vi. Jag tänkte ju då berätta lite om börsläget. Jag hör mig själv förskräckligt bra här. Hör ni mig lagom bra? Ja, bra. Vart är börsen på väg då? Lite börsläget generellt sett. Och jag tänkte bara börja med det här vanliga då, som brukar dra, att det här är då absolut inga rekommendationer. Det är mer sett som en inspiration. Då det är mina personliga reflektioner, ingen annans. Och de aktier jag pratar om, så oftast äger de själv också. Och ja, tar som inspiration och för eget tänkande. Och det där är jag då. Jag jobbar då vanligtvis med kapitalförvaltning och analys på en firma som heter Safe Return. Och sen coachar jag och rådgir och utbildar på fritiden som under namnet tradingcoaching.se. För jag tycker det här är väldigt roligt. Att hålla på och coacha och prata och utbilda folk. Sen finns det då en onlinekurs på teknisk-analys.nu om man vill gå. Sen ska vi se om vi kan också köra IRL-kurser som sagt. Vi körde det innan pandemin och sen har vi mest kört den här webbaserade kursen. Och mina kontaktuppgifter är här. Man kan nå på andershaglundtradingkursen.se. Och jag står lite grann om tradingkursen.se då på nätet och den här kursen då på teknisk-analys.nu. Det var det. Då tänkte jag börja med att hitta kursvinnare. Om vi kan få fram det. Det är alltid lite spännande att se. Ja, men där, så där, där kom den. Jag ska ta bort den där. Och ni som har hört mig förr känner kanske igen det här. Jag brukar ju börja med det här stora svepet för att förstå vilken miljö vi är. Vad de stora placerarna runt om i världen, hur de agerar, hur de ser på risk och möjligheter. Och då inte bara på aktiebörser utan gärna då på räntor och råvaror och valutor och sida för att förstå lite grann hur beteendet verkar vara. Och ska man i det läget ta risk eller ska man inte ta risk om man jobbar lite mer kortsiktigt? Är man långsiktig så kanske man vill förstå att man kanske ska vara lite passiv och kanske invänta bra köplägen på sina långsiktiga favoritaktier och så vidare. Analys kan man göra, sen kan man då agera på massa olika sätt som passar en själv, vilken risk man vill ta om man är kort eller långsiktig och så vidare. Men jag brukar börja med räntorna och amerikanska tioåriga räntan, för den säger ganska mycket om vad de stora placerarna, det stora kapitalet, hur de beter sig och vad de tycker. Om de tycker att det är på gång hög inflation eller konjunkturen tar fart, eller om man är deppig när det gäller konjunktur och liknande. Och dessutom så genomgående då, så i de här kurvorna, diagrammen jag har, så brukar jag ta med en röd linje, en röd kurva som går här, som ni ser här. Och det är då 200 dagars medeltalskurvan, och det är lite grovt trenden på ett år. De här diagrammen när det hoppar upp och ner så här, det kan vara lite, kan se lite stökigt och oregelbundet ut. Vad säger det här egentligen? Men den röda kurvan, den steriliserar hela lite grann och jämnar ut det. Så är den på väg uppåt, så kan man sätta den långa trenden uppåt, och börjar den mojna kanske det börjar bli mer stillastående. Och på väg nedåt så liksom kan man tycka att den långa trenden är neråt. Och är den långa trenden nedåt, då kanske man kan tycka då att det är hög risk. Och då kanske man ska ändra sitt beteende till det. Man kanske då vill vara lite försiktig. Man kanske vill
se om det kan bli några lite större nedgångar, så kanske man lägger köporder på sina favoritaktier och håller på med lite längre ner. Är det en sån här kurva som går uppåt, då är den långa trenden, kan man tycka, man kan definiera som att den långa trenden är uppåt. Då kanske man vill agera efter det. Då kanske man vågar ta lite mer risk, framförallt om det går ner lite grann på en uppåtgående trend. Då kanske man vill köpa. Och sen så ibland kanske rusa på lite väl mycket och går väldigt långt från en sån här 200-dagars kurva. Och då kanske man tycker att ska inte börja vara lite försiktig, för att normalläget, kan man säga, är 200-dagars kurvans nivå. Så att ofta så söker sig en aktie till exempel då tillbaka till 200-dagars kurva och närmar sig den på något sätt. Antingen att 200-dagars kurva går uppåt och kursen automatiskt kommer dit, eller att man har fått stora fall och går ner till nivån för den. Så att det kan vara intressant att bevaka den där ur många synvinklar. Dessutom så den är väldigt enkel att se. Har man en analytiker, en trader, någon som köper ett textanalysprogram, någonting, så är det ofta föreställt 200-dagarskurvan, och därför så blir det väldigt många som tittar på den och agerar efter den. Så att det kan vara intressant information vad som händer kring en sån. Om vi har en uppåtgående trend och en aktie då, det här är en amerikanska tioåring, och så att en aktie går ner till 200-dagarskurvan, så ofta så finns det många som överväger att köpa då. Och då ska man in köpen, ofta ska den vända då om allting är som det ska. Så det kan ofta vara ganska bra chansläge att köpa på en sån här 200-dagarskurva. Och håller inte det, som till exempel gjorde här, då är det liksom, trots att det egentligen var ett köpläge enligt många aktörer som bara tittar på 200-dagarskurvan, så orkar vi inte gå upp. Och då kanske det var en signal om väldigt svaghet i marknaden. Sen finns det många hedgefonder som är väldigt mycket pengar som har strategier som går efter de här 200-dagarskurvan också. Som bara rent automatiskt handlar väldigt stora belopp på kring de här 200-dagarskurvorna. Så att den är ganska intressant att bevaka och se ungefär vad händer nu då. Vi börjar närma oss den, eller är den uppåt och blägg neråt? Så därför så brukar jag ta med den. Sen finns det andra sådana här kurvor också, eller 100 dagars, 50 dagars och 20 dagars som oftast många tittar på, så att det kan bli ett fladder kring dem, eller många har tradingsystem som bygger på dem. Men det får bli på någon av mina textanalyskurser vi går igenom det. Det kan vi hålla på i 2 timmar till. Så att jag brukar ta med 200-dagars kurvan här, bara för att som en grov fingervisning om den långa trenden. Och här ser vi då amerikanska tioåringen, det är då från 2021 här tills nu. Och då hade vi en uppåtgående rörelse på amerikanska tioåringen. 200-dagars kurvan pekar uppåt här, och sen då här i somras. Dels var det redan här i december som vi gick under den och fladdrade. Vi hade ett helt annat mönster här. Vi gick under de här uppåtgående trendlinjerna. Så vi har massa signaler här som vi har pratat om tidigare. Men lite allvarligare bröt ju ner här då i somras, när vi verkligen parkerade under 200-dagarskurvan och den här 200-dagarskurvan började visa neråt. Så att här någonstans så verkar som de stora placerarna nere, tioåringen i USA, tyckte att nu kommer nog räntorna gå ner här av någon anledning. Och här var väl en kombination av att man var lite dämpad av konjunkturen, och man tyckte att inflationsstatistiken var nog ganska rejält nedåt. Så att säga, trenderna på inflationen har gått ner. Här fick man mer och mer bekräftelse för det. Så att här då så fick signaler från Fed och sidor om man ska sänka räntorna. Så att här nu beslöt man sig för att dra ner. Och det där tycker jag då på lång sikt ser väldigt bra ut för börsen, för att räntorna har ju varit lite väl höga. Och kan vi få ner ränteläget, så borde det gynna börsen, tycker jag. Folk borde känna lite mer optimism, ha råd med lite mer investeringar i dels fabriker och köpa egna hus och bygga ut altaner och allt man håller på med. Så att det borde vara gynnsamt för börsen på lite sikt.
Däremot så går det ju ner här då, bland annat för att man är orolig för konjunkturen. Så att det är ju lite dämpare, men jag tror att det där är inte någon jättestor fara, för jag tycker att det verkar som konjunkturen puttrar på ganska bra i alla fall. Företagen tjänar pengar. Och framförallt ser som att ett tecken på att inflationen är på väg ner här. Och går inflationen ner, men konjunkturen puttrar på och sen kommer räntorna ner, så ska väl konjunkturen kunna ta fart här kanske nästa år, tänker jag. Och sen är det dessutom en kombination med all ny teknik, digitalisering av samhället och liknande, som gör att företagen är mycket mer effektiva. Så att jag är väl ganska optimistisk för framtiden här på när det gäller konjunktur och företagens vinster. Men då är det bra att inte allt det här ställs på ända av att inflationen tar fart, så att man är tvungen att köra på räntorna. Så då jag tycker det är ganska bra att räntorna är på väg ner här. Och då blir det lite spännande om vi kan gå under. Vi hade en botten på ungefär 3,80 här den 27 december. Vi är nere på de nivåerna igen. Lite spännande att se om vi kan parkera under 3,80 här, tycker jag. Då finns det goda möjligheter att kanske gå ner och pröva de här nivåerna här som var ner på i april 2023 kring 3,30. Så går vi parkeras under där, så tycker jag att goda förutsättningar att gå hit ner. Och skulle gå parkeras under den här nivån 3,30 vid ett senare läge, så kanske vi ska gå hit ner. Och i så fall så är vi ner på 2,50-2,60. Om man nu tänker sig en realränta på 1%, då ska inflationen i USA kanske vara nere på 1,50, under 2% i alla fall. Och det återstår att se om den gör det. Men jag tycker det är vackert nog om vi kan få ner räntorna hit ner på amerikanska tioåringen. Sen är det lite större effekt kanske på korta räntorna, för de ligger faktiskt på 5, amerikanska 90-dagars ränta ligger på 5,20 ungefär, 5,18. Och om inflationen går ner mot 2-3% och man vill ha realränta på 1%, då skulle den kunna gå ner mot kanske 3-4% någonstans hit ner. Och det är en ganska rejäl räntenedgång. Så att korträntorna både i USA och Sverige har nog större potential nedåt, som jag ser det. Får se om det stämmer. Det här ser ju ännu lite tydligare ut, tycker jag, att det var en väldig kraft uppåt på korträntorna. Det är då alltså fortfarande från sommaren 2021 tills nu då. Och sen någonstans i höstas här så börjar mojna. Och nu har ju verkligen brutit den här 200-dagarskurvan som i sin tur håller på att vända över lite grann här, så att vi undrar. Det här ser ju ut som att det där vill ner. Och jag tycker rent teoretiskt, rent fundamentalt här, så korträntor på 5,20 om inflationen börjar närma sig 2-3%, det känns som att det är ganska stort fallutrymme. Så att, jag är ganska optimistisk när det gäller räntorna. Och att det inte bara är på grund av att konjunkturen är så väldigt dålig, utan det är mer för att inflationen dämpas. Så att det tycker jag är klart stärkande för börserna. Om man tittar på svenska tioåringen så ser vi samma tendenser, bara lite svagare. Här är ju då amerikanska tioåringen var på den här motsvarande nivån. Alltså svenska tioåriga räntan, och det är från 2021 ungefär tills nu, och den har gått under motsvarande nivå som att vara 3,30 eller var på amerikanska räntan. Så den signalerar, har redan signalerat för ytterligare nedgångar som jag ser det, och 200-dagarskurvan är på väg neråt här. Så att jag tycker svenska tioåringen borde goda möjligheter att komma ner en bit, kanske en bit under 1,50, kanske hit ner någonstans. Vi har en botten här i augusti 22 var 1,29 ungefär, 1,30, så att någonstans i det där spannet, 1,25, 1,50 någonstans här i alla fall, tycker jag. Och det är ju 50-70 punkter på svenska tioåringen. Men det skulle vara, alltså det är ju, realräntan blir ju ganska låg då om inflationen är 1,5 procent-ish, något sånt där. Så nedsidan
är ju, finns ju där, men det är inte så där gigantiskt stor. Men jag tror att för börsen så räcker det. Jag analyserar fram det här för att jag placerar på börsen. Och då tycker jag det här vore väldigt positivt för börsläget. Tittar vi på korträntan i Sverige så har de, där har vi 90 dagars räntan. Det ser lite grann som i USA, samma sätt här, va? Samma tendens. En väldigt kraftig uppgång här från, det var väl då 2022 här när vi hade den här stora inflationsimpulsen som mojnade, och nu är det ganska tydligt att den här trenden är neråt. Och vi har ju svenska korträntor på 3,40 och säg att inflationen går ner till säg 1,50 då, eller något sånt där, 1,50. En realränta på 1% från 1,50, det blir 2,50. Så att det är ju, det vore inte så överraskande tycker jag om vi handlar någonstans här kring 2,50. Så att det kanske är gissningsvis tycker jag att det skulle kunna gå ner 1% i alla fall. Och det borde ju vara ganska positivt för svenska konsumenter och investeringsviljan hos företag. Så att jag är väl lite mer ganska optimistisk för framtiden här på lite sikt. Man ser utifrån räntesidan. Så vad vi inte vill ha nu, det är någon inflationschock av något slag, utan jag vill ju här att det bara trenden ska fortsätta här. Inflationen håller sig på de här nivåerna, så att så länge det är så är väl jag ganska optimistisk för framtiden när det gäller börser också. Sen kan man ju då gå på råvaror, vad säger de om läget? Vi kan se på koppar. Här har vi koppar, det är också då från sommaren 2021 tills nu. Jag har ju hoppat upp och ner. Vi hade en väldig optimism med det gäller kopparpriset här i början på året. Drog upp här. Och det är ju, kan man säga, det är en väldigt viktig konjunkturindikator och också väldigt viktig indikator vad som händer i Kina. För den använder mycket koppar och investeringar överhuvudtaget. Så att går kopparpriset upp, då är man optimistisk om konjunkturen. Och sen så då här under våren någon gång, början på sommaren, så bröt man upp på kontrenden och gick ner ordentligt. Och gick ner till området för den här 200-årskurvan och på nivå vi vänt på förut, och där studsar uppåt. Och det har förklarats det här med att kinesiska spekulanter som var väldigt optimistiska över kinesiska konjunkturen, och så vart de inte så optimistiska längre här. Så att det är ett inslag av spekulation här också. Intressant är dock, tycker jag nu, att det har studsat uppåt här sista tiden. Det är lite intressant. Och även om man tittar på andra basmetaller som zink till exempel, har också börjat studsa uppåt här. Så att det kanske är så att den här pessimismen har börjat mojna. Kan ju bero på att man är lite mindre pessimistisk av konjunkturen i Kina. Det kan vara att man tycker att de här räntenedgångarna någon gång ska väl det sätta fart på konjunkturen, eller att kineser, ja, det kan vara massa olika anledningar, men det ser lite bättre ut där i alla fall. Sen kan vi titta på valutorna. Och vi kan ta guld. Den är intressant också. Där tittar jag då inte på guld för att jag handlar speciellt mycket guld. Man kan ju handla Lundin Gold, tror jag heter. Gold på. Den har gått väldigt bra. Men i alla fall, jag tittar framförallt ur risksynpunkt. Om marknaderna är väldigt inne på att det är hög risk för finansiella krascher eller över inflation, då brukar man köpa guld. Och i början på året här så bröt vi över de topparna vi har pratat om tidigare för guldet här. Fick en rejäl köpsignal. Och diagrammen har ju varit väldigt användbara tidigare när det gäller guld. Här till exempel för några år sedan så pratade vi om den här tråkiga marknaden vi hade här för guldet som bröt uppåt här 2019. Och lite grovt så var den här formationen så där stor, och då tyckte man ju att då kanske det kan gå upp så där mycket. Och det gjorde det, det gick upp till mycket mer. Och nu igen då har vi haft en ganska tråkig period kan man tycka för guldet mellan mitten av 2020 till början på 2024. Och den har väl då, kan man se det, samlat kraft för en stor uppgång. Fick en uppgång här
Och det var ju då som vi pratade om, eller jag pratade om i alla fall, om att han tog, okej, då tar vi så här djup i formationen. Då kanske vi kan gå upp lika mycket som när formationen är djup. Det är sånt där resonans som jag brukar köra med kurser. Ibland träffar det där jätteexakt, ibland ger bara en grov fingervisning, men ofta kan det vara ganska användbart. Och nu har vi faktiskt gått upp till potentialen för den här köpsignalen vi fick här. Rättare sagt där. Det är spännande att se vad som händer nu. Men skulle jag handla guld så kanske jag nu skulle ta hem vinsten på guld. Ur bara den här synpunkten. Så titta på lite grann. Och skulle vi bryta en sån här uppåtgående trendlinje så skulle vi ta det på ganska stort allvar om jag handlade guld. För då har vi ju nått potentialen för guldet här enligt diagrammen. Och om vi dessutom bryter trenden så skulle jag vara väldigt försiktig. Det kanske bara går ner till 2300 eller 2200 när kvartalskurvan kommer, men jag skulle vara rätt försiktig i alla fall. Nu så är man kortsiktig så tycker jag att man kanske skulle fundera på sälja lite guld eller bara glida med uppåt här och så länge som det, trenden är uppåt. Men det är intressant att vi i alla fall nått uppåtgångspotentialen på guld. Sen så kan vi titta på, ska vi se vad vi mer har. Ja, vi kan kolla på olja. Det är ju en viktig konjunkturindikator och inflationsindikator. Dock störs det av att den är så politiskt styrd. Och just nu säger olja till mig inte just någonting. Det går bara åt sidan. Å andra sidan kan man säga att den är inte här uppe. Den har inte skenat väg uppåt, så att det är ingen jättestor inflationsimpuls i alla fall från oljan. Och håller man på med oljeaktier kan man tycka att ja, det var ju bra. Håller man på med oljeaktier så kanske, eller handlar olja, kanske man tycker det är lite tråkigt, men som aktieplacerare kan man tycka ja, vad skönt då. Då slipper vi bry oss över, om den risken. Sen apropå risk då, så vi kan ju ta upp den här som vi alla har känt, som följt börsen sista tiden har känt av. Det här är då VIX-index. Det är alltså den volatilitet som man handlar optioner i USA på. Om optionshandeln är väldigt orolig, då värderar man upp köp- och säljoptionerna. Och den här värderingen, man brukar prata om vilken implicit volatilitet de handlas till, går upp väldigt mycket. Ska marknaden vara lugn, då är inte värdet av optioner så mycket. Däremot är marknaden orolig, då vill man skydda sig med optioner och finns möjlighet att det rör sig väldigt mycket. Då går den upp. Och den här då nästan flashkraschen vi hade, eller nästan till här då i början på månaden, drev ju upp det här VIX-indexet väldigt, väldigt högt. Intressant nog är det att intressanta bottnar att köpa på oftast inträffar när man har haft en sån här väldigt, väldigt kraftig ökning av volatiliteten på VIX-index. Så den brukar jag hålla lite utkik på. Om man har en större nedgång och den här volatiliteten går upp väldigt mycket, då börjar jag leta efter köplägen. Om man tittar tillbaka här historiskt så har det varit såna här toppar ibland, och oftast i de här extremnivåerna så har det efteråt börjat lugna ner sig, för då har alla varit så oroliga så alla sålt. Och nu kan vi se då att den har kommit ner väldigt lågt, så nu är det lugnt igen. Den här oron kom väldigt snabbt och sen försvann den. Och vad var det som hände då egentligen? Vad jag tolkat in det som, det var att man varit orolig över, det var en kombination av faktorer som förstärkte varandra. Och många av de där faktorerna gjorde att alla ville göra samma sak samtidigt. Och när de väl har gjort det, då var det gjort, det var klart. De har dragit ut den onda tanden. Och det ser man lite grann på det här. Att det var en väldigt kraftig ökning av oron och sen lugnade ner sig väldigt snabbt. Så jag tolkar som att det skulle kunna vara en tillfällig störning det här bara, och sen rullar vi på som vanligt.
Så det är väl mitt huvudscenario. Men jag vill gardera med krystar för att höstar kan vara lite stökiga. Vi har också haft en tendens att börserna har gått ner med stor volym och upp med liten. Så att här är USA-börsen, ser vi till exempel. När det gick ner här så var det ganska stor handel. De röda staplarna, det är handelsaktiviteten de dagar går ner, och de gröna är handelsaktiviteten när det går upp. Det där är ganska genomgående på olika börser och aktier. Att när det gick ner så var det med stor handel, och när det går upp så med liten volym. Och det gör man då lite försiktig här. Dessutom har vi nu oftast kommit upp till de nivåerna vi hade innan den här nedgången. Och de som hade massa aktier, för mycket aktier när det gick ner, de tycker ju att jag borde ha sålt här uppe. Vad skönt, vad bra jag hade när kurserna var här uppe. Jag var ganska rik, det hade gått ganska bra i år, och så nu händer det här. Därför så när kurserna börjar vända upp till ungefär samma nivåer som det var vid toppen, då är det väldigt många som ställer sig frågan, ja men ska jag inte sälja nu då? Ska jag inte sälja av hälften? Jag var ju jätteorolig här. Oj vad illa jag mådde, och vad dåligt det gick. Va? Och nu får jag tillbaka pengarna igen här ungefär. Så där det finns en tendens att det kommer fram massa säljare här. Själv i mina kortsiktiga portföljer så ligger jag ju säljer på gamla toppnivåer strax under här. I kortsiktiga portföljer, för jag vill ju sälja av där och sen titta på. I långsiktiga portföljer kanske jag inte gör någonting. Men kortsiktigt så vill jag ju sälja här uppe. Och det är nog många med mig. Så att vi får se om vi orkar dra vidare uppåt här, eller om det kommer fram säljare och driver ner igen. Och i och med att vi har haft ett mönster med stor volym ner och lite med upp, så finns det viss risk för det. Och det här är då amerikanska S&P 500. Det är alltså de 500 största aktierna. På lång sikt så ser den börsen ganska bra ut, tycker jag. Det är ett mönster med stigande bottnar, stigande toppar. Den här MA200-kurvan lutar ju uppåt. Nu är det här tidsperioden 10 januari 22 till nu då 21 augusti på S&P 500. Så att det långa mönstret ser bra ut. Och sen så får det väl dallra lite grann. Är man långsiktig så vet man att ett index kan ju gå 10-20% ner då och då under ett år. Det spelar ingen, så får man ju ta om man är långsiktig. En aktie kan gå ner 30-40% på ett år. Det händer ju. Men är man långsiktig så kanske man bara vill behålla den. Om man vill ha Atlas Copco och det går ner 29% så kanske man struntar det. Om man är långsiktig. Däremot man kortsiktig och Atlas Copco går ner 7%, då blir man ju jätteorolig. Men långsiktigt, sånt här händer. Så långsiktiga mönstret tycker jag ser väldigt bra ut. Däremot det kortsiktiga kortsiktiga perspektivet ser lite motigt här på S&P 500. Även på Nasdaq i samma tendenser då, att gick ner med ganska bra aktivitet och sen upp med lite tendens till att vara lite lägre volymer, så att den lite den här uppgången känns lite opålitlig. Intressant är ju nu att exempel Nasdaq gick ner just till 200-dagars kurvan, så att här var ett fint chansläge att köpa. Det fanns massa andra indikationer också på att det var intressant en nivå att köpa på. Men när vi här uppe fanns det massa indikationer på att nu verkar det vara lite toppigt. Sen också om man har den här då, en sån här enkel trendlinje på Nasdaq bröts här. Och då borde ha stött upp och gått upp. Istället gick ner hit och under de här bottnarna här också på Nasdaq här. Så det var också sådana här varningssignaler. De där fick man ganska genomgående på olika viktiga index och olika viktiga aktier. Så man fick gott om varningssignaler på att nu är det inte bara lugnt och börsen ska upp, utan nu får man nog ta det försiktigt. Man fick en hel del säljsignaler om man kortsiktigt här. Och då hade man sålt där, då hade man ju krut att köpa för, man kortsiktig, när det gick ner till sådana här då intressanta stödnivåer. Den här dagen var vi nere kring MA200,
Men vi stängde högt den dagen. Det var också en sån här kortsiktig vändningsindikation. Så att det var inte så där fantastiskt jättesvårt att förstå att man skulle ta lite försiktigt någonstans här uppe. Och hade man gjort det så förstod man att ja, då kanske det är intressant att chansa lite grann här. Framförallt vi går ner på 200-årskurvan och stänger högt där. Då kan man chansa att köpa där och lägga en stopploss under den dagens lägsta nivå. Som då var då på 15 708 på Nasdaq. Och det var på väldigt många då indexar och aktier. Så att det var ju, hade man kunnat ganska stor nytta av om man håller på med då teknisk analys. Men nu då så är det lite osäkert där. Sen så då, vad var det som hände egentligen då den här under den nedgången? Dels så var det då, vad jag förstått, var ju att man var orolig över handelsrestriktioner och tullar för de här viktiga teknikbolagen till Kina. Så var de lite, Martin lite skeptisk, tog hem vinster på det. Och det hade ju också folk så mycket vinster i aktier som Nvidia och liknande. Nvidia är ju en väldigt viktig aktie den här uppgången, för den är ju ledare av börsgången. Men ofta är det intressant att titta på de starkaste aktierna, viktigaste aktierna i olika börsuppgångar. Och Nvidia är väl då en absolut ledarna den här gången. Så då börjar den mojna lite grann. Och sen i kombination då med att konjunkturen i USA verkar dämpas på grund av arbetslöshetsstatistik. Och då tänkte man, aha, nu kommer Fed sänka räntorna. Och då börjar dollarn gå ner lite grann. Och man kanske varit lite mindre säker på att vinsten skulle öka i företag. Då börjar man sälja aktier. Dessutom så börjar dollarn gå ner. Och samtidigt så höjde japanska centralbanken sin ränta lite överraskande. Och det här då USA-dollar igen, alltså amerikanska dollar prissatt igen. Så går den här kurvan uppåt, så går dollar upp jämfört med yen. Och går den här nedåt så går dollar ner jämfört med yen. Och det här då från 2023, vi kan då dra ut perspektivet lite grann här. Det här är då från början på mitten på 2022. Så att här har haft en huvudsaklig uppåtgående rörelse för dollarn jämfört med yenen. Och då har man haft den här carry traden som har stått så mycket i tidningen om. Och vad är då carry trades? Ja, det är ett sånt där buzzword för att man lånar i ett land där ränteläget är lite lägre. Och så placerar man samma pengar i ett land med ränteläget lite högre. Och här är räntan i Japan varit jättelåg. Och räntan i USA har då varit relativt sett mycket högre. Och japanska marknaden är väldigt stor och väldigt likvid. Och amerikanska marknaden är ju ännu större och mer likvid. Så att det har varit en jättefin affär för stora hedgefondsfirmer och liknande att låna jättemycket yen och placera då jättemycket i amerikanska dollar istället. Så det är väldigt mycket pengar här. Och man kan ha gjort det här under ganska lång tid. Och säger du bara från årsskiftet här så gick det upp från säg 140 till 160. Det är 20, det är ju vad kan ha 15% kanske. Så att dels fick man ju högre ränta i USA, dels så vann man ju på att valutan försvagades 15%. Så att det var ju en fantastiskt fin affär för de här hedgefonderna. Och nu helt plötsligt började det gå fel. Amerikanska dollarn försvagas, räntan går upp i Japan, så och räntan verkar gå ner i USA, så det tippar ju åt fel håll på många håll och kanter. Plus då att man höjer räntan så blir folk oroliga för att japanska företag, exportföretag, har svårare att sälja sina varor och öka sina vinster. Och därför så går ju då japanska börsen ner också. Och då fick man en rejäl nedgång på japanska börsen, vilket skapade ytterligare oro för läget. Så att allt det här samverkade, vad som är orsaken och
och så vidare, exakt vart det vart så dramatiskt. Det är svårt att veta vilka de här faktorerna var viktigast, men jag tror att det viktiga var att allting samverkade och alla skulle ut genom dörren samtidigt och att det var så väldigt, väldigt stora pengar. Det var därför som den här volatilitetsindexen spikade upp här till högsta nivån som varit sen ja, det var väl ja, 2020 då. Så att det var extrem oro där. Samtidigt då så, ja, japanska börsen gick snabbt ner till då nivåer som varit och vänt på tidigare. Och man kan också med andra sätt hitta lite trendlinjer och sådana saker. Att det var att man såg det här så tycker man, mycket, ska det verkligen gå ner så mycket? När kan det vända? Och då sammantaget så kunde man se att ja, men det var nog tillräckligt där nere. Och så vände det uppåt där. Även då yenen hade en väldigt kraftig nedgång och gick ner ungefär till områden har vänt på tidigare. Och då Nasdaq likadant där. Så att det sammanvägt var liksom att det var där kunde man nog tycka att det kanske har verkt ut. Och man fick då köpscenario istället. Så att då kan man väl säga att ja, det är väl går ner hit, som det är med konsolidering kan man säga att det går ner hit så är vi köpläge och det här uppe så är säljläge lite enkelt sagt. Och på lång sikt så är jag ganska optimistisk, så att får man nysättningar så tycker väl jag personligen då att det är köplägen lite generellt. Kan vi titta på svenska börsen, var hamnar vi då? Vi hamnar där. Det här är generalindex. Då har vi på lite längre sikt har vi ett trevligt mönster med stigande bottnar, stigande toppar. Det här nu är från 2019. Härifrån här så fick vi då köpsignaler som pratat om vid tidigare möten. Även här fick vi tydliga köpsignaler som också pratat om på tidigare möten. Och ska se då, var det 24 juni var jag förra gången, vad kan det ha varit? Vad var vi då? Vad var väl här någonstans då? Och jag tyckte det såg ganska bra ut. Och det var där det skulle kunna bli det här köp till sillen sälj till kräftorna. Hade man kört på den enkla analysen hade man ju köpt där. Och sen kräftorna tas för någon gång här början på augusti. Någon gång va? Toppen var dock 31 juli så att det var lite tidigt. Kräftpremiär kanske. Men här ser vi också i Sverige då en väldigt kraftig nedgången med ganska stor handel, stor aktivitet. Uppgången här är då en ganska låg aktivitet. Så den här uppgången kanske inte jag riktigt litar på i det kortsiktiga perspektivet. Utan jag vill ju gärna kanske någonstans här uppe försöka sälja. Jag lägger lite säljorder på olika aktier så att jag kommer, om inte går så mycket högre än så här så förhoppningsvis har jag sålt någonting i alla fall och spätter upp på tid så får jag sälja en hel del. Och det här, jag börjar bli lite misstänksam här, dels de här signalerna på amerikanska aktier och så vidare som jag ser mojna. Sen där så hade vi en topp den 12 juli och sen orkar vi liksom inte ta fart över den toppen. Det gjorde mig också lite misstänksam. Det där liknar också lite väl mycket år 2007. Och då vill jag inte att det mönstret från 2007 ska fortsätta hålla i sig. Och det behöver det inte göra. Men det var lite för tydligt tyckte jag. För att 2007 så toppar vi ganska exakt kring det datumet. Och sen orkar vi inte över den. Och så hade vi en rörelse nedåt. Och så höll vi på här. Så gick vi upp och toppade en uppgång någonstans, så hamnade typ här någonstans kring 10 oktober. Och sen hade vi en väldig resa neråt. Och det tycker jag vi inte borde få nu. För vi har så väldigt bra fundamentala förutsättningar för att det ska gå bra. Men vad vet jag. Så länge som det går uppåt här med liten volym så vill jag gärna vara lite försiktig här uppe i kortsiktiga portföljer. Vi kan ju se om
hur det såg ut 2007. Nu drar jag hitta kursvinnare, jag drar ut här. Här är då från 2003 till nu, det är 20, ungefär 20 år då. Sen tänkte jag skulle förstora just hur det såg ut 2007. Då zoomar jag in det här området där. Där, nu är jag alltså på från 15 mars 2007 till 9 januari 2008. Och då hade vi en topp den sommaren på den 16 juli här. Mellan fredagen 13 och måndag 16 juli. Och sen så var det ny topp, men vi fortsatte inte upp utan vi gick ner och vi orkade liksom inte upp igen här. Och så hade vi ganska kräftiga nedgångar här. Och den gången bottnade vi kring 16-17 augusti. Sen hade vi en uppgång till 11 oktober. Och sen hade vi en nedgång som då, det var den här bolånekrisen i USA tror jag som började hända då. Jag tror inte vi har det läget nu. Men jag vill lite så här säsongsmässigt då, lite konstigt då att vi gör samma sak som vi gjorde då. Toppar av någon gång mitten på juli och sen så går ner och sen så får vi se om det blir så att vi har en uppgång till början på oktober. Då tänker jag ju vara försiktig i alla fall. Förhoppningsvis så bryter vi det här mönstret för att vi har ju så mycket bättre förutsättningar nu tycker jag att det här bara är en tillfällig grej. Men skulle det bli nya oroligheter så kanske vi kan komma ner en bit, kanske till samma nivå som vi var nu i början på augusti. Vi får se. Det är i alla fall, i diagrammen så har vi ju då någonstans kring där det här på OMXG någonstans kring 450 kring 460, den här 200-kurvan kom ju in här också. Här var vi också nere och slog i den tämligen exakt. Så återigen, det kan vara intressant att titta på de här 200-kurvorna. Ibland så vänder det kring dem, ibland väldigt, väldigt nära. Och just här har vi vänt tidigare kring 200-kurvorna och när vi inte gör utan bryter igenom så har vi fått liksom tydliga signaler på uppgångar och nedgångar. Så att den där är intressant att följa. Så att, och höstarna kan ju vara lite oroliga. Oftast så kan det bli ganska fina köplägen i september och oktober. Får se om det blir så i år. Men jag tänker ju då bevaka kanske långsiktigt intressanta hyfsat lågt värderade storbolag. Och se om det finns, kommer komma köpläger i dem på sådana här nedgångar som det har varit här. Bryter vi uppåt här nu över de tidigare topparna, vi kan ta OMX istället så kanske folk, man känner känns lite mer på nivåerna. Bryter vi upp över de gamla topparna här, det är ju 26 37, säg 26 30, 26 40 någonstans, 45 kanske. Vad kan det ha varit? Det har varit 26,48, säg om det parkeras över 26,50 på OMX och gärna då med bra handelsaktivitet, då bryts det här monstret och tycker att då ser det bra ut igen. Då visar marknadens styrka. Antagligen har det kommit väldigt bra företagsrapporter här nu som kommer att komma in här i september eller någonting sånt där, så att det är väl antagligen goda skäl till att det bryter ut uppåt i så fall, men tills dess så är vi då lite försiktig och kan tänka mig att många är glada att få sälja på sommarens toppkurser, toppnivåer på OMX. Sen kan vi då titta på, det är samma mönster lite överallt. Här är tyska börsen, samma sak. Går och gått en kraftig nedgång. MA200 funkade som ganska intressant köpläge. Antagligen får svårt vid gamla topparna. Vi kan ta First North har vi ju. Det är många som handlar i sådana aktier. Har ju haft en väldigt tråkig utveckling sista åren här. Och nu har börjat mojna och vi gått sidan. Och den här 200-kurvan pekar faktiskt uppåt numera. Vi är över den också. Det är väldigt trevligt. Nu den här sista uppgången, jag tror det är Jubeco framförallt som har drivit upp. Jag tror att de är First North och det är ett väldigt stort bolag. Så den uppgången slog in ganska mycket. Jag tror inte det är något typiska First North-bolag som har haft just den här kraftiga uppgången. Men indexet ser ju lite roligare ut än det gjort tidigare år. Midcap-bolag,
kan vi också titta på. De brukar ju samvariera småbolagen med ränteläget. Vi har sett det. Här är ju då midcap-bolag. Det ser ju ganska bra ut tycker jag på lite sikt. De också hade den här oron och fladdret här. Men EMA 200-kurvan pekar uppåt så att jag tycker det är ganska fint köpläge om det kommer ner. Sen är det ganska intressant också om nu vi tänker oss amerikanska valutan då som vi har här. Den har ju då fladdrat upp och ner här, men sista tiden har ju dollarn mot kronan gått ner. Nu ser vi lite tydligare kanske. Den alltså amerikanska dollarn prissatt i kronor, så går kursen upp, så går dollarn upp, går den här kurvan ner, så går dollarn ner mot kronan. Och det här är då från mitten på 2022 tills nu. Här har vi en ganska rejäl nedgång på dollarn, alltså att kronan stärks. Och det är ganska intressant. Här hade vi en oro på börserna och då stärks kronan. Det är lite annorlunda, det är vi inte vana vid. Är det oroligt så brukar vi, som svenska kronan brukar gå ner. Sen har vi då sänkt räntorna också. Och då har ju kronan stärkts. Så det är ganska intressant. Och så att vi har lite kommit in i ett annat dynamik. Att sänker vi räntan så på något sätt ökar utlandets förtroende för Sverige. Att vi klarar oss, inflationen har gått ner. Det är mindre risk för fastighetskrasch, vilket många verkar ha varit oroliga för. Så då är det mindre risk för att banksystemet stressas. Och då går valutan upp, alltså kronan går upp. Och går kronan upp så får vi mindre inflationsimpuls från importen. Då går inflationen på marginalen lite ner. Då kan vi sänka räntan ännu mer. Och då verkar det som att kronan stärks. Så att vi är inne i en positiv sväng helt plötsligt här. Va? Och det intressanta då att se om dollarn då, som har gått ner nu till 10,22 enligt det här. Vi har haft vändningar kring 10,20. Vi hade en liten studs ner mot 9,90 här. Va? Och sen kan man, i diagrammet kan man dra en linje på de här tidiga topparna och sammanbinda dem. Då kan man då dra motsvarande lutning på en linje på nedsidan. Så råkar de någon slump träffa exakt på botten där. Ofta sådana här rörelser kan vara harmoniska. Och här har vi en viss harmoni. Så att om vi går under de här nivåerna här kring 10-18, 10-20 någonstans, så tycker jag det finns en möjlighet kanske att kronan stärks så mycket så att vi kanske går under 9,90. Vi kanske går hit ner någonstans kring 9,60. Vad vet jag. Det gick ju ganska, och när det gick upp här för några år sedan, då gick det ganska snabbt det där intervallet. Så har det stått och slagit här, så att om vi skulle gå under de här bottnarna vänt på, så kan vi få motsvarande effekt som när det gick upp, att den här dollarn då går ner ganska snabbt. Man får i alla fall, jag är i alla fall psykologiskt förberedd på det. Men det intressanta är ju att kronan stärks. Och har man då amerikanska fonder eller globala fonder, så går amerikanska aktier upp. Men dollarn går ner. Vad händer då? Inte mycket. Utan då står det stilla. Eller till och med kan vara så att de här amerikanska fonderna, globalfonderna, går ner. Trots att amerikanska aktier inte står stilla. Då finns det många, framförallt de lite aktivare svenska placerarna, som kanske säljer av sina, lite grann av sina globalfonder, amerikanska fonder. Och vad gör de då? Oftast kanske de då tycker, vad köper vi då? Ja, vi köper svenska småbolagsfonder. Eller fastighetsfonder. Så man kan ju tänka sig att den här tendensen håller i sig. Att det kan bli ett flöde från global och USA-fonder i Sverige till svenska småbolagsfonder. Då kanske i så fall småbolagsaktierna får, medelstora bolag får en liten extra stimulans. Tänker jag mig. Och se. Men det dessutom på marginalet, dessutom så får man ju ett valutainflöde, att kronan stärks ännu mer om folk säljer amerikanska aktier. Nu kanske inte det spelar så jättestor roll, men i alla fall. Så att jag kan väl tänka mig då att svenska midcap-bolag kanske kan gå ganska bra. Och kanske då
jag inbillar mig att svenska fastighetsbolag, det här fastighetsindex då, från 2020 till nu, ligger ju i någon stor formation här, typ som guldet en gång i tiden, som ni kommer ihåg, va? Och djup på den formationen är så där långt. Och lägger man då på utbrottsnivå vi hade där på den, så får man en hint om att det kanske skulle kunna gå hit upp. Och då är det här fastighetsindex då, det är väl kring 5000 och ligger nu på 3707. Det är 1300 punkter på det. Vad kan ha? Det är ju kanske storlek som en 30%. Så jag kan ju tänka mig att fastighetsaktier skulle kunna gå upp en hel del. Nu har inte de riktigt tagit fart. Det ser lite segt ut här. Men jag tycker att det vore inte orimligt om de tog fart. Om räntorna börjar sänkas mer och mer och folk börjar förstå att det är nog sant det här vad räntorna sänks. Så kanske utlänningar slutar oroa sig så mycket för svenska fastigheter och så vidare. Bankerna kanske börjar våga låna ut, vad vet jag. Men i alla fall, jag tycker det är intressant att bevaka svenska fastighetsaktier. Och då vill jag inte, då har jag ritat in en stödnivå som sammanbinder med bottnarna här. Jag vill till exempel då inte att vi har en rörelse som går, att vi går fastighetsindex går under den här trendlinjen. Då går vi dessutom under den här MA200. Jag vill inte att det ska gå hit ner. För då stämmer ju inte, det finns en risk att mitt scenario inte alls stämmer. Utan jag vill att det ska prydligt och stilla. Går det ner ska det stanna av här någonstans och sen vända uppåt. Går ner hit ska jag snarare vara tacksam att den kan komma in lite billigare på fastighetsaktier. Och när det går ner ska det gärna gå med lite mindre volym och så. Jag var lite besviken på är väl att det inte riktigt tagit fart än, men sånt där kan ta fart så att, helt plötsligt så att, på lite längre sikt så ser det här väldigt intressant ut. Sen kan man titta på fastighetsaktien, tycker att de är inte så lågt värderade, det finns hur ska de här kunna tjäna pengar hit och dit, men det brukar fixa sig till slut. Sen kan aktier vara, behöver inte vara schysst värderade. De kan ju vara både undervärderade och väldigt övervärderade. Så att det där tycker jag är lite sant att hålla koll på. Så att jag botaniserar gärna bland välskötta fastighetsbolag. Och skulle komma en ny orolighet på marknaden så kanske man kan titta på dem och köpa några med bra kvalitet. Så att det finns möjligt. Sen försökte jag hitta intressanta aktier att prata om. Och det jag gillar är investmentbolag. Så då måste jag ta fram Investor här, såklart. Här är då Investor som har ju ett långsiktigt mönster med stigande bottnar, stigande toppar, i alla fall härifrån sett. Så att här är ju bara att köpa på nedställ. Och i och med att det var lite ganska kortsiktigt tydliga varningssignaler om att det var lite farligt ut här, så kanske man förstod att man skulle vara lite försiktig med Investor då, för att den tenderar att följa marknaden. Men samtidigt, om man tycker att nu har väl det här volatilitetsindex i alla fall skenat iväg för mycket, och japanska börsen har väl ändå gått ner till någonstans där det är rimligt att den vänder, och Nasdaq ser ut att vända, då kanske man kan köpa den här typen av kvalitetsbolag. Här fick vi också en ganska tydlig vändningssignal. Här. Det var nere lågt och stängde högt den här dagen. Var nere på nivåer som vi har vänt på tidigare, plus att vi hade MA200 här nere. Så köpte man där så tyckte man okej, det kan gå ner hit, men det är inte så stor nedsida jämfört med uppsidan i detta fantastiska kvalitetsbolag. Även här då så har vi tendens, tror jag, att ja, gick ner med stor volym, går upp så går upp med liten volym. Nu har vi då på två dagar, tre dagar gått ner så här mycket. Och så har vi tagit 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 dagar för oss att gå bara. Vi har inte ens kommit upp i toppen där, så att det är kraften här har ju varit på nedsidan. Och så går upp med små steg under lite volym, så att man får ju kortsiktigt kanske man får vara lite försiktig, för det här kan ju svänga friskt. Om man långsiktigt så struntar man i det. Det här är kvalitetsbolag jag behåller. Går det ner så ja, bra, då ska jag se om jag har några utdelningspengar att köpa för extra, men
lite stökigt, men det där ser ju bra ut. Sen så en annan då, investmentbolag som jag tycker är intressant, det är Bure, som ju har också ett mönster med stigande bottnar, stigande toppar. Och då hade en delrapport som kom som den inte gick upp på, men det intressanta är att den brukar värderas ganska högt av och till. Men nu är det en premie kanske på 13% mot substansvärde, ibland kan mycket högre. Och de har ju då aktier som har gått väldigt bra på börsen. Så att värderingen har varit högre värdering tidigare. Så att om man har missat Jubeco och allt har varit, så kan det här vara ett sätt att komma in i massa intressanta bolag som verkar väldigt stark vinstutveckling. Och även där då, om det skulle bli oroligt igen på marknaden, så kanske jag botaniserar bland Investor och Bure med fördel. Och se om man kan komma ner hit ner och köpa in dem här ner någonstans. Så det tycker jag är ett jättefint köpläge. Sen så försökte jag hitta, finns det inga andra bolag som ser bra ut tekniskt? Då hittar jag det här bolaget, jag tror det är ett finskt bolag. Det är nog finska. Det är QT Group, som man inte kan någonting om ur fundamental synvinkel. Men det verkar, de hade en rapport där som tydligen var väldigt positiv. Men diagrammen så ser det väldigt tjusigt ut. Att vi har haft en lång bas och vi har nu börjat gå upp här och gått upp med stor volym. Det är väl en av de få aktierna som går upp under ökad aktivitet nu. Och om nu det inte händer något jättedåligt i det bolaget, att det är en av de här skurkar som driver det, vilket jag inte tror. Ska vi se här då. Så ur en teknisk synvinkel så kanske man tycker att ja, men det här är en stor bottenformation. Den är ju så där djup. Då lägger vi bara den där djupet på formation. Man kastar en triangelformation, eller man tycker man ser så här. Det här är en någon form av basformation, där kan man tycka. Och om man då måste jag lägga ut en cliffhanger så vi har någonting att prata om på kommande möten. Där. Så diagrammen skvallrar om en sån här uppgångspotential. Och det är i princip de gamla topparna, verkar som. De där topparna där i alla fall. Så att om inte de kommer med någon väldigt dålig vinstvarning eller något annat, så tycker jag att det är väl, vore inte så konstigt om det går upp på 130 till 140 här från då 95 någonstans. Och den där har ju då jag köpt lite grann av, i och med att jag inte kan så mycket om det fundamentalt, så har jag inte köpt så mycket, men jag har köpt lite grann. Och så vill jag ju då att inte gå under de här toppnivåerna, framförallt inte under MA200-kurvan som kommer där. Så där, om man bara jobbar med textanalys, så kan man tänka sig jobba så. Nu är det här då ingen rekommendation, men det är bara en liten stimulans. Titta själv, läs på. Jag kan inte finska, men det finns säkert hitta någon engelsk översättning på det här bolaget. Men det är ett av de få diagrammen som jag hittar nu där det ser riktigt bra ut och gått upp med stor volym. Annars är det så att det går upp lite lägre handelsaktivitet som gör att man kanske inte. Hur blir rapporterna här nu? Den här carry traden, har den verkligen ebbat ut? För när carry traden, man löser upp de här, det försvinner ju också väldigt mycket riskvilligt kapital. Det har ju kunnat lånats gigantiska belopp igen, placerats i USA. Och man kanske köpt obligationer. Men de riktigt smarta, de har ju lånat igen till ingen ränta just. Valutan går ner. Och så har ju de köpt amerikanska tech-aktier såklart. Och tjänat hur mycket pengar som helst. Och då måste de lösa upp dem där. Och det innebär att det har ju försvunnit massa pengar som andra placerar i amerikanska tech-aktier, som är det som har drivit upp börserna här. Så att man får ju vara lite. Det kanske inte riktigt har ebbat ut än. Så att händer några dåliga nyheter, så kanske vi får nedgångar till ungefär samma nivå vi hade här som lägst nu sista veckorna. Om vi bryter över de gamla topparna med stor aktivitet, då ändrar jag mig. Och långsiktigt tycker jag att det är bara att köpa på eventuella nedställ i bra bolag.
typ i Vestor och Vestbolag och Atlas och allt vad det kan vara. Så, nu tror jag att jag har pratat om det jag hade tänkt prata, men har ni några frågor så är jag glad att svara på dem. Ja, den här frågan. Tack så jättemycket Anders för en bra presentation och fråga. Ja, tack. Vad jag tror om Ubeco långsiktigt? Ja. Jag har ju inte... ska se om jag kan hitta den här. Det är svårt att veta. Tekniskt sett så ser den jättestark ut. Att det går upp med stora volymer och uppåtgående trender. Jag vet inte hur många analyser. Jag har inte läst så jättemånga analyser på den, så jag vet fundamentalt sett. Men det blir som så här att de jobbar med saker som efterfrågas och efter marknaden. De har tagit bara 5% av marknaden och har hur mycket som helst att växa på. Men det är svårt att veta hur de står sig mot eventuella konkurrenter om ett år och såna här saker. Bure Sverige verkar sköta sina företag väldigt bra. Bra så här, bolagsstyrning och så vidare. Och det här är ju ett säkerhetsprodukt. Det är ju någonting rimligtvis som är stor efterfrågan på. Så att jag hoppas att de har en väldigt ljus framtid. För jag äger aktier i dem. Men det är en hög värdering. Så det är typiskt att det tål ju inte negativa nyheter. Sverige. Men det lilla jag vet om bolaget är positivt i bolaget. Men jag köper dem hellre på rekyler. Nej, för ett sådant här bolag blir ju populära och skrivs mycket av. Och sen så är det någonting som händer som det kanske inte var så bra i alla fall. Och så är det någon annan sektor som är jätteintressant. Och då kan ju sådana här bolag kan ju gå ner 20% utan vidare. Så att då köper jag hellre dem på rekyler. Eller kanske via Bure då. Men ja, det lilla jag vet om bolaget är väl att det är en positiv verkar välskött och bra på framtiden. Du kanske vet mer. Tack så jättemycket Anders för en bra presentation. Jag tror vi får runda av där. Tack så mycket. Okay. Tack så mycket. Däremot, om ni har lite frågor och sånt här nu.